Nu ska jag visa hur man gör när man multiplicerar ett bråk med ett heltal. Som i det här fallet har jag, det här är sjättedelar. Så jag har ju 4 stycken sjättedelar där, 4 sjättedelar där. Det är ju alltså samma sak som 2 gånger 4 sjättedelar. När vi har det så här så blir det ganska självklart vad det blir. Att man ser att det måste bli 8 sjättedelar. För vi har ju 4 stycken där, 4 stycken där. Och tillsammans så blir de ju 8 stycken sjättedelar. Det jag egentligen har gjort är att jag har ju bara multiplicerat täljaren, alltså 4. För att det är ju fortfarande sjättedelar det handlar om. Det blir ju inga nya delar. Och därför kan inte den här sexan, den händer ingenting med. Nu skulle jag kunna skriva det på ett lite annat sätt också. Om vi tänker att jag lägger ihop de här så att jag sätter 2 stycken där. Så vi ser att det blir en hel. Och så har jag 2 stycken över där. Då kan vi se också att 8 sjättedelar kan också skrivas som en hel, den där. Och 2 sjättedelar. Det är ett annat sätt att skriva det på. Och här skulle jag faktiskt kunna skriva det i lite enklare form för att sätter jag ihop dem lite så här så ser vi att sjättedelar kan också göras om till tredjedelar. Så här va. 3 stycken tredjedelar har vi ju. Plus en tredjedel där. Så att vi kan också säga att det är samma sak som en hel och en tredjedel. Då har vi skrivit det på enklaste formen.